Folke. Folke. Jag ville bara säga att jag ska skärpa mig snart med det här med att blogga. Nu börjar jag känna mig lite bättre i mina händer, så nu kan jag skriva ordentligt, hyfsat i alla fall en stund. Så jag ska skriva till er någon dag. Men ni får en videoblogg idag igen. Jag ligger på gräsmattan och bara gottar mig just nu en stund. Ja, och brorsonen har nämligen legat på sjukhus. Skittråkigt, men han är bättre nu och vi är hemma i alla fall. Så nu ska jag snart börja blogga igen. Ni kan ju få, oj vänta, hälsa på Uffe med. Han är här någonstans. Där är han. Uffe. Han är nämligen med mig ute på gräsmattan och njuter av solen och lyssnar på fåglarna och så. Man ska alltid ha med sig, han får i för sig, han sitter i för sig i en sele. Det gör korvhunden med, för varken korvhunden eller Uffe litar jag på riktigt att de stannar kvar. Så för säkerhets skull så har de sele på sig. Skutthunden får vara lös, men det kanske jag har berättat förut. Jag behöver inte säga samma sak om honom igen. Jag ska sätta mig upp lite, vänta. Hej! Oj, jag kan inte sätta mig på Uffe. Vänta lite. Ja, skäller du på mig då? Förlåt mig. Jag håller på att sätta mig på Uffe, det kanske man inte ska göra. Alltså, pilliflax. Det är Uffe det. Kan ni hälsa på han igen? Säg hej Uffe. Jag vet ju inte om ni såg förut. Jag såg ju inte vad ni såg. Säg hej. Säg hej Uffe. Ja, jag vet inte. Jag vet fortfarande inte om ni såg honom eller inte. Här är han i alla fall. Du får få lite sol på det så de ser dig. Se vad fina ni är. Det är första dagen han har sin sele på sig, så han tycker den är lite konstig än så länge. Ska vi pussas? Pussat är det bästa för vi vet. Jag tycker också om att pussas i och för sig. Kylippen, gullvippor.